välkomna ska ni vara till en videoinspelning från nationaldagsfirandet i Nora år 1995. Det är blåslaget och blåsningen ifrån musikskolan som går i täten för processionen som har utgått ifrån torget i Nora. Så ser vi representanter för hemvärnet och lottakåren. Därefter skymtar vi Ingeborg Båve för scoutkåren, Leif Lindahl Folkpartiet. Här kommer Centerpartiets representanter. Därefter Lions Club, Börje Grip håller i fanan. Och så kommer Röda Korset här till vänster, IOGT, Manne Karlsson håller i fanan. Jan-Åke Wildhammar, informationschef Gudmar Johannes på Nitro Nobel. Och sedan kommer fackordförande Fernström från skolan. Han hälsar till kameran här. Här kommer Lena Sundholm som senare kommer att leda nationalsången. Och de här småflickorna här, de är deltagare i stämbandet som också kommer att framföra sånger under kvällen. Och här kommer Landin med fru. Och så vänder vi kameran sakta mot Norasjön. Ja, som ordförande i arrangerande kultur- och fritidsnämnden i Nora vill jag hälsa alla hjärtligt välkomna till årets nationaldagsfirande. Jag hoppas att en del inte missade den vackra fanborgen eftersom de stod placerade ut efter strandpromenaden. Men vi var tvungna att ändra vår promenadväg för att musikerna hade lite problem att kunna gå ut efter strandpromenaden med sina instrument. Jag hoppas att alla har fått tillgång till ett program, ett grönt blad. Om inte så får ni sträcka upp en hand så tror jag att någon kan vara på väg med ett program. Om ni tittar på det programmet så är det ett omväxlande program tycker vi själva. Hoppas att ni ska tycka om det också. Det kommer att avslutas med en flyguppvisning. Och den delen av programmet, den har sponsrats av fyra företag här i Nora. Nämligen ICA Norahallen, Konsum, Lilla Hotellet och Nora Stadshotell. Och dessutom är det Nora Bild och Ljud som har lovat att hjälpa till med nedtagning av ljudet uppifrån luften, hur det nu kommer att gå till. Det hör till traditionen att vi brukar börja med att presentera deltagande föreningar. Och jag ska försöka att göra det och ber någon ifrån fanbäraren då att ta ett steg framåt. Och ifrån min sida här så tror jag att vi har Nora Hemvärn. Sen kommer Logen Wieselgren utav IOGT-NTO. Nora Röda Korskrets. Nora Lions Club. Centerpartiet. Nora Civilförsvarsförening. Folkpartiet Liberalerna. Nora Scoutkår. Och Nora Bergslags lottakår. Hoppas att det var alla föreningar. Ja, efter det så ska vi övergå då till det programmet som finns. Och som första medverkande är då Nora Dragspelsklubb. Och jag lämnar ordet till dem. Ord och ton. Thank you.
för det. Det var en vals av Carl Julabo som heter Flickornas vals. Och sen ska vi spela en polka. Inga Krusiduller och Sven-Olof Nilsson. Step up. Det betyder att man kliver upp och ner på de här bräderna. Och dagen till ära så har de gjort i ordning ett litet uppvisningsprogram med de här step up-bräderna. Och dessutom har de klätt sig i Sverigedräkten, tyckte de. Och jag tycker att vi ska ge dem en varm applåd här så att de kommer igång och får bra tempo i kroppen och i benen. Där kan modern motionsgymnastik se ut. Och den behöver ju inte vara lika avancerad som vi såg här, utan det är faktiskt så att har man aldrig motionerat med såna här bräder så går det bra för ung så som gammal att börja. Titta på flickorna. De börjar med ett obligatoriskt tävlingsprogram som de har gjort koreografin till själva. Varsågoda flickor. Första programmet. Nu kommer alltså ytterligare ett litet, som lite mer uppvisningsprogram som flickorna har komponerat helt själva. Ledare för den här gruppen har vi faktiskt ingen för tillfället, men när de var tävlingsgymnaster så tränades de utav Monica Aspemyr som även är idrottslärare på högstadiet här i Nora. Thank you.
sound, yeah, my conscience bright. Gotta find a way out this mentality. I lose control in my sanity. Everywhere I go, it's just headache and stress. Gotta get mine, can't settle for less. Everyone's looking and no one can't find. Conscience goes to free up the mind. Here we go again as I break it down. Walk around town with a sunny ass crown. Who am I to disagree with you? Hell is red, but then heaven is blue. So I become a winner, spiritual, far from a sinner. Always give thanks to the man above. Care for the ones who love me with love. Wanna make a bet, bigger love and peace. Free up the mind and the problem cease. So sweet dreams are made of these. Thoughts that you can think about, I can see. Who am I to disagree with you? I travel the seven seas all through. Stort tack till Kristina Pettersson och gymnastikflickorna. Och ett stort tack också till Nora Dragspelsklubb. Jag missade tyvärr bytet här mellan aktörer, för jag var själv ute på en liten motionsrunda här i trakten. Jag blev så inspirerad av flickorna. Det här var väl lite av en kulturkrock kanske för en del. Men vi hoppas att det är någonting som kan komma tillbaka också fortsättningsvis. Det är väl första gången som vi har ett inslag i form av gymnastikflickor i samband med nationaldagen. Så har vi då kommit fram till den programpunkt när det ska avslöjas vem som ska få 1995 års kulturpris. Det är ju så att ända sedan 1982 så har kulturnämnden i Nora delat ut Nora kommuns kulturpris varje år. Och det har gått till en person eller i vissa fall till en förening som har gjort särskilda insatser på kulturområdet i vid mening, som det står i våra beskrivningar. Men från och med den 1 januari i år så finns det inte längre någon kulturnämnd. Den har fått lämna plats för en kultur- och fritidsnämnd. Och det innebär att ansvarsområdet har också utökats. Framförallt då med idrottsföreningarna, som ju är en viktig del utav Noras föreningsliv och en del utav de stora folkrörelserna. Den här förändringen utav nämndens namn och verksamhetsområde, det ville vi markera och lyfta fram också när det gällde att välja en mottagare utav kulturpriset just i år. Och vi frågar oss då, finns det någon person, säg ett namn, som på ett alldeles särskilt sätt förknippas med idrottshistorien här i Nora och Bergslagen? Och jag skulle tro att de som är Norabor sedan någon generation tillbaka skulle svara samma svar som vi fick i kulturnämnden, nämligen Nora Anna. Och det blev också nämndens beslut, det vill säga 1995 års kulturpris tilldelas Anna Hedlund. Och för, ja. För de som är gamla Norabor och även de som är idrottsintresserade, så är det här inte något nytt namn. Möjligen känner ni henne mera under namnet Anna Larsson än Anna Hedlund. För det är det namnet som står i resultattabellerna. Anna Larsson var 1940-talets stora löpardrottning i Sverige. Svensk damsports Gunder Hägg. Berättelsen om hur det började en gång i tiden tror jag att de flesta av er känner till, men jag tänkte ändå dra en liten förkortad version. Det var ju så att hon cyklade in utifrån Öskevik för att delta i riksmarschen.
det stora propagandamotionsloppet. Och där var det en ledare i IFK Nora som såg att den här kvinnan skulle förmodligen också kunna springa med tanke på de spänstiga steg som hon avverkade riksmarschen på. Så att han lät henne göra ett litet lopp uppe på Norvalla, springa något varv. Och det resulterade i att man efteranmälde henne till svenska mästerskapen som gick i Göteborg. Det var 1943. Och dit kom Anna. Hon kom dit med ett par lånade spikskor. De var för stora. Det var egentligen skor avsedda för hopp. Men hon vann i alla fall. Hon slog alla sina konkurrenter, blev svensk mästarinna och satte nytt svenskt rekord. Slog ett 15 år gammalt svenskt rekord på 800 meter. Och sen var det hela igång. Anna Larsson från Hältorp och IFK Nora blev Nora Anna med hela svenska folket. Under sina 7 aktiva år så tog hon lika många svenska mästerskap. Hon satte 5 svenska rekord och 3 världsrekord. Fredsåret 1945, det vill säga för precis 50 år sedan, så satte hon sitt 3:e världsrekord på Stockholms stadion och fick som första kvinnliga idrottsutövare springa ett ärevarv inför 7000 människor som jublade åt denna kvinna som flög fram över hålstuben. Genom sina framgångar på idrottsplatserna runt i Sverige så visade Anna både konservativa ledare på alla nivåer inom idrottsrörelsen och också sina manliga idrottskamrater att också kvinnor kan. Och på så sätt så kom hon att medverka till att bryta vallen för den kvinnliga idrotten i vårt land. Och idag när framförallt massmedias bild utav idrottens liv kanske mera handlar om ekonomiska transaktioner, dopingaffärer och huligandåd än om sportsliga och kamratliga prestationer, så kan man kanske passa på att lyfta fram då Anna Larsson Hedlund som ett föredöme och som ett exempel på vad idrotten faktiskt kan åstadkomma. Inte bara svällande muskler utan också en inre styrka, en inre kraft som håller både i medgång och i motgång. Och med de orden så vill jag be Anna Hedlund komma fram. Hon ska finnas här någonstans bland oss för att ta emot priset. Det synliga beviset då på vår uppskattning, det är den här Bergsmansstaken. Och den är ju egentligen rent historiskt någonting som hörde hemma i den mera bursna Bergsmansfamiljerna, Bergsmansgårdarna. Och eftersom jag har läst att Anna hon själv karakteriserar sig som en torparkärring. Ja, med en torparkärring då i 4:e generationen på Hältorp, så tror jag att den här ljusstaken kommer till pass också där. Och vi hoppas och tror att den kan lysa upp även Hältorp. Det är en femarmad ljusstake, en för varje svenska rekord. Och guldet förstås, det måste ju symboliseras. Alla priser, alla guldmedaljer och plaketter som du har i en samling. Och den här nyponröda färgen, det var nog samma färg som Anna hade när hon sprang den där höstdagen 1945 på Stockholms stadion. Och som gjorde att Torsten Tegnér blev alldeles till sig när han berättade om idrottsbladet vad han hade varit med om. Varsågod. Ja, en populär pristagare kunde vi konstatera.
Då var det framme vid lite musik igen. Och nu är det förmågor ifrån den kommunala musikskolan, stämbandet, som kommer att bjuda på underhållning. Ja visst, utmärkt. Kommer du ihåg, Anna, hur det var när vi var på Norvalle och sprang? Jo, jag hann inte med dig. Nej, det var ju jag som låg efter, jag såg bara skosulorna på dig. Men jag var inte så gammal då, men jag var ju med och tränade upp i alla fall när du kom in cyklandes från Öskevik. Och med du var med. Jag var trött redan då. Ja. Och ändå så sprang du ifrån mig. Ja, då tycker jag var fräckt att inte hålla sällskap. Till orkestern som har underhållit utifrån sjösidan. Sara! Vi ska nu få lyssna till kommunfullmäktiges ordförande Gerd Erlandsson som kommer att hålla nationaldagstalet. Ni vet att 30-talets folkhemstanke, den innebar att Sverige skulle vara och skulle präglas och kännetecknas av som den goda familjen. Man skulle visa omsorg och omtanke om varandra. Och man skulle gemensamt ta ansvar för gemensamma angelägenheter. Och att man skulle visa respekt för varandras särdrag. Och ha rätt till en egen utveckling. Denna vision, den blev verklighet under 70-talet. Från att ha varit ett av Europas fattigaste länder så blev vi en av de rikaste. Och vi blev friska, självständiga, jämlika. Men vad hände sen efter 70-talet? Blev vi fartblinda? Vi blev kanske lite av kravmaskiner. Vi måste ha 2 vattentoaletter och 3 bilar och 4 telefoner och så vidare. Och vad har det lett till? Jo, idag så är orden vi hör mest omkring oss, det är underskott och arbetslöshet. Och det är inte lika lätt och rättvist fördela underskott och arbetslöshet. Men vi får aldrig glömma att Sverige och Nora här, vi är bara en liten del av det hela. Men för den skull så saknar det aldrig betydelse om vad vi gör och hur vi gör det. Men vi måste komma ihåg att vi delar luften och vattnet med så många andra. Vi handlar med varandra och att ofred råder, det gör att miljöer förstörs och vi möter människor som tvingas fly. Och detta kräver av framtidens folkhem, det kräver samverkan, samhörighet och engagemang. Och detta kommer att knyta oss samman.
Om framtidens folkhem ska få verklig betydelse så måste det omfatta hela världen. Vi måste öppna oss mot omvärlden. För Sverige, det är inte bara längre Snodda, Tore Skogman och varmkorv. Det är lika mycket Latin Kings och kebab. Och det är lika svenskt. I Sverige, under den blågula fanan, så är vi alla lika viktiga för framtiden. Och det du gör, gammal som ung, räknas. Jag vill i alla fall avslutningsvis tillsammans med er utbringa ett fyrfaldigt leve för Sverige. Sverige, en fantastisk del av det hela. Sverige leve! Hurra! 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 Du gamla, du fria, du fjällhöga nog, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig, hemmaste land upp på jord, din sol i himmel, dina änder gröna. Det här är Karl-Erik Jönsson och jag ska kommentera flygningen som vi gjorde över Norasjön. Här har vi uppvisningsmaskinen som vi hade på nationaldagen i Nora. Här är Nils Johansson som kom från Västerås med maskinen, en Belanca Super Decathlon. Och sen är det bilder från människor som var närvarande. Sven Eknor har vi här. Anders Hellström. Här har vi Jerke Berge från Skara som uppvisningsflög i sin trike. Här har vi bilder på Belankan igen. En ganska trevlig maskin, tillåten för plus 5G och minus 4G, vilket betyder då belastning i ryggläge, det sista. Ja, det här är från där Jerker Berg startade. Klockan 19.57. Ja, nu har Jerker förpassat sig till uppvisningsområdet utanför Trängbo camping och vi kommer att defilera här. Jerker ligger närmast då och flyger med ungefär 75 km hastighet. Och så kommer vi i vänsterkant i bild med Belankan. Det går lite fortare, 275 ungefär. Det går inte att flyga hur sakta som helst med Belankan. Ja, här kommer Jerker tillbaka. Han har gjort en liten sväng över norra ändan utav Norasjön och är nu på väg söderut mot järnvägsstationen ungefär. Radiokontakten som hörs i bakgrunden kommer från Sven Eknors sjöflygplan. Ja, här kommer Belankan inifrån norr och vi ska försöka nå höjd. Vi vill inte göra en spin på lägre höjd än 3000 fot som motsvarar ungefär en kilometer. Hastigheten här är 250 km i timmen. Ja, där hörde vi lite av radiotrafiken som då kommer ner via Sven Eknors flygmaskin som jag berättade nyss om. Här kommer strax spinnen nu också i vänstervarv. Ja, det här känns ungefär som att man sitter på en stol och tittar på horisonten och går runt ett varv. Eller om man jublar i en gymnastikuppvisning kan vi säga. Det var lite radiotrafik igen. Här kommer loopen. Vilket betyder att man dyker för att få hastighet, upptagning. Man pressas ganska hårt ner i sätet i en sån här manöver.
Här kommer urgång och looping. Och så stigning på. Och här kommer en hjulning, vilket innebär att man vrider sig kring ena vingspetsen. Och så går man ur det rakt ner mot sjön. Här går det ganska fort. Ungefär 340 km i timmar. Ja, där hörde vi lite av radiotrafiken. Ryggläge sa jag där. När man ligger i ryggläge så får man ganska höga krafter som tar på lårmusklerna och på nyckelbenen, för att man är fastsatt på 9 fästpunkter när man flyger avancerad flygning. Här går vi nu ut mot Norra Husby och ska lägga oss i vänteläge. Medan vi dirigerar Jerkerberg. Ja, här försvann planet bakom träden och vi gör ett litet hopp framåt i programmet. Och vad vi gör nu är att vi försöker få 2500 fots höjd för att göra den avslutande manövern, som är en kubansk 8. Här vänder vi vänster roll, ryggläge, dykning, upptagning. Halvroll, dykning igen. Och en ny ögla. Halvroll åt vänster igen. Nu ska vi försöka leta reda på Jerker. Och nu hade vi tänkt att vi skulle göra någonting som bara amerikanska flygvapnet ger sig på. Nämligen försöka anpassa de båda flygplanen så att de inträffar på rätt linje utanför åskådarplats. Ja, nu har vi haft kontakt med Jerkerberg som kommer här med ungefär 75 km hastighet. Och utanför till vänster i bilden syns lite dåligt just nu, men det blir bättre strax. Så kommer vi med Belankan och den går ungefär i 300 km i timmen. Vi lyckades inte passa in det här så att det stämde precis lika bra som kanadensiska flygvapen. Men där kom Belankan i alla fall. Det skilde på 1,7 sekunder. Det får vi väl anse vara ett ganska gott resultat, eftersom det var en övning som skedde utan träning. Tack för mig. Yeah.